Wow. Det ser helt galet ut. Ska jag hjälpa dig? That is a crazy slope though. Slippery. Oh, wow. Tja allihopa. Sist när det var midsommarafton, då passade jag på att prova olika svenska matprodukter som sill och sånt. Och vi fick väldigt positiv respons. Barnen ville då vara med och prova också. De fick inte chansen den gången. Så nu är vi tillbaka och nu ska vi testa någonting nytt. Och det är asiatisk, godis, snacks och allt sånt där. Exakt. Mm. Ja. Här i Haninge centrum så finns det precis utanför en liten butik som heter Chinese Market. The Asian Market. The Asian Market, just där det, precis. Där kan man köpa lite asiatiska, man kan köpa sushi, man kan köpa lite... Du har allt där. Asiatiska grejer. Det var både japansk, det var koreansk, det var thailändsk, det var... Väldigt Kina. Många ja, och Kina. Lite blandat. Väldigt blandat ja, faktiskt. Mycket asiatiskt. Mm. Så det vi ska göra, vi kör igång bara. Vi börjar med lyckokakorna. Lyckokakorna. Det här är ju en klassiker, det som finns i varenda asiatisk affär eller restaurang. Vi bara kör ett på ett så vi bara så här. Ja, men precis. Så här ser det ut. Mm. Och sen öppnar man här. Så där. Och då finns det en liten pappersbit. Smakar lite som, vad heter det? Det är några sockerkaka. De här... Mm. Vad heter de? Mariestad? Som Mariestad kex? Ja, kex. Såna. Ja, typ. Mariekak, när du säger. Ja, men det här var ju riktigt gott. Mm. Så, nu är min tur. Nu är det din tur. Jag tycker vi ska köpa den här. Mm. Är det den där vi väljer? Mm. Clutterfish snack. Wow! Oj, ser vi hur det ser ut. Okej. Okay. Ta varsin. Hur ser den ut? Det... Man känner fisklukt. Det luktar mycket fisk. Redan, du har inte ens smakat det. Det luktar så äckligt. Får vi lite inzoomat på den här, om ni tar en liten handfull där. Man kan se där. Oh my god. Man kan se vad det handlar om. Så det ser ut som lite, vad ska man säga? Det är lite chipsaktigt kan man väl säga. Mm. Hur många ska vi ta, en eller? Ja, en. Okej. Okay. Vi kör en. Okej, 3, 2, 1, skål. Mm. Vad gott. Ja. Smakar inte som alltså, bacon chips. Alltså det stinker ju fisk. Mm. Men... Det smakar bacon chips. Jag tycker det smakar, jag tycker det har en bra eftersmak. Mm. Ja, det smakar ganska bra faktiskt. Det smakar bara vanliga bacon chips. Ja. Vad ska du välja? Okej. Okay. Aj, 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 den där. Oh, det är såhär. Jag kör. Den heter Tamarind Candy Hot. Tamarind, Tamarind Candy Hot. Vad innehåller den då? Den innehåller socker, ris, pulver, salt, chili. Vad sa du på det? Åh, det är chili den här. Det är chili, okej. Skål. Skål. Åh, det är hårt. Hela i munnen tycker jag. Allt i munnen. Åh, vad äckligt att blanda i stället. Det är jätteäckliga. Så starkt blandar med stället.
Är det någon som vill säga? Alltså, det är något jättemärkligt smak alltså. 1-5 lätt. Det är något såhär ättika. Det var stark, chili. Lite. Det var inte så starkt, men lite. Så socker. Alltså jag vet inte vad som hände i munnen. Vi tar den här. Okej. Okay. Den här grejen tror jag är den som jag såg när jag var i Shanghai för ett tag sedan. Och när jag smakade den då var den supergod. Men jag vet inte om det är den. Alltså, det ser ut som att det är någon slags deg. Durian. Och i degen så är det... Det är durian. Det är någon slags tropisk frukt. Det är durian mochi. Durian mochi. Durian mochi. Durian mochi. Vi öppnar den. Åh, oh, det är en sån här en påse. Mm. 1, 2, 3. Så. Jättekonstigt. Konsistens? Mm. Och det är något inne som ska vara jättekonstigt. Du kör på. Nej, det här var jättekul. Jag trodde det skulle bli en bra. Jag trodde också det. Alltså det är någon slags... Alltså först är klumpen är jättehård alltså. Ja, och sen innehållet är ju inte ens... Det är någon slags ganska torr... Någon fyllning? Inte torr, ja, men någon fyllning som är lite halvtorr. Men den känns lite kemikalisk. Typ som att den har då att de har lagt in någon kemikalie, typ som konserveringsmedel eller något. Något sånt här E-ämnen som man inte... Jag kan bara säga att jag måste spotta. Bra med. Spotta här. Du, jag svalde allt det där. Oh my god! Hörru! 0 av 5! Det var 1-5. Ett är det sämsta. Och den här vet jag faktiskt inte vad det heter, för det står bara på japanska. Japanska. Allting här och allting där, det är bara på japanska. Då öppnar vi den då. Det ser ut som små smällare, kan man väl säga. Ja, vi äter smällare. Nej, det ser bara äckligt. Det här ser ut som Lexis mat. Alltså min kaps. Okej, ska vi skåla då? Mm. Det är gott. Det känns som... Jättekonstigt, klumpig konsistens. Det känns som pressad körsbär. Mm. Det är typ därför det är bara bild på körsbär. Alltså, om man äter för mycket av den här kommer det till slut smaka äcklig, känner man. Ja. Nu är det typ faktiskt. Definitivt. Mm. Okej, vi tar de här då. Här vi ändrar oss helt plötsligt. Onsen beans, japansk style rich cracker. Nej, det står Japanese style rice cracker. Ja, rice. Ska vi öppna den då? Ja. Redo? Det här smakar typ som sushi, fast extremt hårt. Och hårt. Tänk att den här sparar vi till sist då. Vi har fått för oss den här. Så vi den. Vad ska vi göra? Det är... Barbecue... Tarfish snacks. Barbecue. Det låter faktiskt gott. Kul att Braxman inte känner alls samma sak. Hej pappa.
Det här är verkligen två. Mm. Mm. Nej, jag vet inte. Det smakar inte jättedåligt. Men konsistensen är lite som... Det är jätteawesome. Det är lite som ägg. Ägg fast... alltså, det är inte riktigt skön gelé. Det är det inte, men... Påsen, jag vill påsen. Jag vill spotta ut det där. Det är jag. Den vita, lite... Jag vet inte vad det är för frukt, men det står på produkten som är litchi. Den smakar det som bokstaven som sköljmedel, med söt smak. Och den här är mango. Smakar inte alls som mango. Nej. Det var någonting helt... Alla har någon slags halvdålig yellow... Smak. Känsla liksom, men... Alltså, det, lite rätt, det är de som är fabrikat. Det ligger sen någon slags hårda, lite små hårda bitar i, som typ som att det skulle kännas som att det är kött från frukten. Ja, men, det var bara äckligt. Men problemet är att alla ser ju likadana ut. Alla de här bitarna som alla är i typ smakar lika dåligt. Bara olika färger. Ja, bara olika färger. Och den gröna var med kiwi. Jag kände aldrig någon smak av någon av de här frukterna, liksom bilden säger. Tänk hur de smakar på riktigt, även om vi aldrig smakat. Så återigen, det gemensamma nämnaren är att alla de här produkterna vill ge en känsla av att man ska smaka på någonting som ska vara färsk. Men så är det inte färsk, det är bara en annan typ av konsistens eller smak. Alltså det är bara, fisken här... Konservera gello. Den här ska smaka som... Sushi fast det är torrt. Den här är körsbär fast det är snustorrt. Den här var asgod. Okej, okay, så om ni gillar det vi gjorde, kommentera gärna. Lämna era tips om ni kanske har smakat andra typer av godis. Säg det så kanske ni kan prova det också. Glöm inte att följa oss. Det här är en del av min vlogg. Men också min dotters vlogg. Så ni kommer få se det på hennes också. Så följ gärna henne också. Mm. Till nästa gång då. Ciao.